Bra! Fuskar han? Kom! Kom här! Kom! Bra! Kom här, vänta. Kom, Aska, kom här. Här. Kom här, här. Här. Kom här. Här, kom. Bra! Duktig! Så. Kom här, kom här. Här. Bra, kom, kom. Slalom! Tokigt, kom här. Här. Bra! Duktig! Vänta. Kom här. Här. Bra! Duktig! Kom här. Här, kom här. Bra! Duktig! Så, kom här. Här. Kom här, Aska, kom här. Aska, här, kom. Han kommer inte ta dit. Kom här. Kom här. Här, kom.